tack för att ni vill kolla på den här videon. Vi är, jag måste bara säga det, så tacksamma för all fin respons vi får här på CAIA. Och det är en dröm att få komma till kontoret. Det är en dröm att få se kollegor. Och det är en dröm att få se min dröm, mitt varumärke, bli ännu mer till verklighet. För att för varje ny produktkategori vi går in i och att för varje ny produkt vi släpper så blir bara min vision mer närvarande. Och nu är det ju så att vi ska släppa ännu fler produkter. Jag har faktiskt hela 7 produkter framför mig som vi ska släppa. Och vi kör igång direkt. Som ni vet så älskar den här lilla idioten glow. Jag älskar glow i mitt hår, in my face. Jag älskar även glow on my body. So welcome CAIA Cosmetics Body Glow. Alltså ser ni vad fint det här är? Det här är alltså vår nästa lansering, men det stoppar inte där. Som ni vet så har vi en helt otrolig liquid highlight som ger ett väldigt naturligt sheen som man kan bygga upp, som du kan ha i hela ansiktet. Jag använder ju den här nästan till som en primer och den är väldigt fin, åker in i huden och blir liksom väldigt så här, smälter in. Den krackelerar inte, den kakar inte, den blir inte torr, den är helt otrolig. Men som ett komplement till den här, så här har vi CAIA highlighter on a stick och CAIA body glow. Eftersom att det är jag själv som har gjort de här och jag har testat och kommit fram till vad jag vill ha och satt formula och gjort om och jobbat emot fabrikerna, de nästan tycker att jag är vidrig. What? För att jag är så manisk med mina både ingredienser, hur det ska se ut, hur det ska kännas och hur det liksom blir. Jag har ingenting på kroppen än för jag tänkte att jag ska visa. Men vi börjar med våra body glows som vi har i 3 olika färger. Vi har golden beam, vi har golden tan och vi har golden sparks. Ser ni hur fina? Och det här är pigmenterade body glows som är så otroligt fina. De har små pärlor som gör att de är 3 exklusiva produkter. De åker in i huden helt otroligt. Är det också jättefint att blanda in med din body lotion för ett mer naturligt lyster. Och så kan du applicera den på lite mer platser på kroppen där du verkligen vill att det ska lystra ännu mer. Eller gör som jag, ta hela skiten på kroppen och glow like never before. Golden tan är mittenfärgen, det är den jag sträcker mig till mest. Och den applicerar jag självklart med en brush för att det ska bli så enkelt som möjligt. Ser ni hur fin? Är det helt otroligt. Det viktigaste när vi testade de här, det var att de gav ett jättefint resultat. Men att, att man ska kunna sätta sig i en bil utan att man ska kladda ner. Du ska kunna ha på dig en jeansjacka över det utan att den ska bli förstörd. Det här är verkligen en produkt som smälter in i huden. Den åker in fint fortfarande, ger det ett otroligt lyster. Och man kan som sagt använda den som den är sig själv. Den är helt otrolig. Eller blanda in med din body cream. Den här har vi golden tan. Alltså, den har en sån otroligt fin konsistens. Och sen älskar jag att den är i hård plast och inte i glas. För att tappar man ut en sån här stor produkt med mycket body glow, 150 ml. Det är ingenting man vill ska tappas ut så här mycket. Här kan ni se bara här hur fint lyster. Och det här är ju då jag kommer använda hela sommaren när jag vill vara, när man visar lite mer hud. För att det som gör när man har på sig lyster på huden är att det också jämnar ut hudens hudton. Och liksom gör att man får, ja men kroppen ska ju också glänsa. Och vem älskar inte glow, hörni? Ser ni vad fint? Är det helt otroligt? Alltså ni ser ju här. Ingenting här som ni ser. Men här. Alltså, ser ni skillnaden? Den har verkligen ett jättefint sheen och lyster. Och inte det här glittriga som gör att det kan se alldeles, man ser att så här, oj, hon har lagt på sig body glow. Det här är bara, vad har du för helt otrolig hud? Som sagt så är det en stor flaska. Den innehåller 150 ml, är vegansk och cruelty free. Och i och med att det är en väldigt stor flaska och att den är så pigmenterad som den är, som att den har väldigt små pearls som gör att det blir ett jättefint pigment lyster, så håller den ju väldigt länge. Alla 3 färger har en gyllene underton just för att få fram din summer body glow. Priserna för dessa underbara body glows är 495 kronor styck, vilket är väldigt bra pris för den extremt lyxiga formulan och mängden man får. Och så har vi borsten för 195 kronor. Sen kan du köpa det här i ett kit och då är det
en body glow och en borste för 575 kronor. Köper dem ihop så blir det indirekt att du får rabatt. Sen har vi då våra fantastiska glow sticks. Och här har vi färgen Pearl, vi har färgen Champagne som är min favoritfärg och färgen Amber som är den mörkaste färgen. Och de här produkterna är ju verkligen till för dig som är en ultimal, säger man så? Som är en riktig glow lover. De här är så otroligt otroliga. Alltså jag har längtat så mycket efter att få lansera våra glow sticks. Nu använder jag färgen Champagne, som är mittenfärgen. Det här kan man ju applicera med fingrarna. Du kan applicera med en borste, vi rekommenderar till exempel F09. Och den här är så krämig hörni, och ger det mest fantastiska. Alltså, om ni bara får känna på den här formulan. Alltså ser ni? Wow! Ja, den är helt rolig. Det är en hybrid av en kräm och puder. Produkt, ni som älskar glow sticks, ni som älskar glow som blir ett med huden, som man får ett, när jag säger ett naturligt resultat så menar jag att det inte är för mycket pärlor i, det är inte glittrigt, det är det här glowy dewy som vi alltid vill åt med små pearls, väldigt lyxig formula. Men ni ser ju, alltså ni ser ju, den är helt otrolig, ni ser ju, alltså här, alltså den är och sen som sagt superfin att bygga upp med där man vill poppa lite extra. Men alltså we got you covered nu när det kommer till glow. Våran puder highlighter som är en prisma teknologi som också gör att det blir en hybrid mellan kräm och puder med mer åt det pudriga hållet. Det är den bästa highlighten jag någonsin har använt. Never disappoints. Att alltid starta med den här, att sen poppa med våra glow sticks och sen bara massakera kroppen med att få den. Ni ser ju hur jämn och fin min hud blev här på armen än vad den är här, det jag inte har. Alltså ni ser ju att så här är sommar, vinter, sommar, vinter och sen, nej men ni ser ju. Alltså jag är så besatt och ni förstår, alltså krämigheten, den är så enkel att blanda ut och enkel att jobba med just för att den är så kräm. Det är svårt att få till en riktigt krämig glowprodukt utan att den kladdas. Men vi lyckades. Den är krämig utan att den kladdas. Och jag älskar storleken för att den är perfekt att ta med sig i handväskan. För att man ska ut och festa och man har preppat kroppen med den här. Man har preppat ansiktet till exempel med de här två. Alltså by the way, hur fina är inte våran glow range i alla fall. Och sen tar man med den här lilla älsklingen i väskan för att liksom dutta på lite extra. Ja men ni ser ju. Nej, jag säger bara helt otroliga produkter som jag är otroligt stolt över. Dessa glow sticks kostar 225 kronor styck, innehåller 5 gram, är självklart vegansk och cruelty free. Och jag måste visa skillnaden igen, utan, med. Alltså ni ser ju, I'm so proud. Gå in på CAIA Cosmetics hemsida och klicka hem din favorit eller dina favoritprodukter. Och kom ihåg att köper du allting i ett kit så blir det indirekt rabatterat pris.